Det verkar som om svensk byråkrati gått in i den barocka fasen. Med den barocka fasen menar jag att den har blivit inte bara överdriven utan faktiskt absurd. New Public Management, som ju betyder att allt ska drivas som bolag och vara mätbart, har spridit sig som en ordentlig vinterkräksjuka de senaste decennierna. Det här är väl inget nytt, säger ni. Lärare, sjuksköterskor och poliser har vadat i pappersarbete länge. Det har ni helt rätt i. Men låt en enkel medborgare undra hur det här bara kan pågå. På ett stort public service-bolag vet jag till exempel att när man skulle upphandla nya datorer till en redaktion höll man på så länge att när man väl hade bestämt sig för vilka man skulle ha fanns inte de datorerna kvar på marknaden. Hallå! Alla möten, allt arbete, helt i skön. Ja, det är ju bara att börja om då. Är det någon som kan vakna och släppa in lite sunt förnuft? När blev sunt förnuft så himla omodernt? Jag vet en arbetsplats där man ska fylla i exakt vad man ska göra nästa år, timme för timme. 1700 timmar. Ett väldigt lugn sänker sig över byråkraterna när de får in de här listorna. Nu kan de sova gott. Grattis, funkar jättebra. Försök fylla i 1700 timmar för att se hur lätt det är. Hallå, jag är lite osäker på vad jag ska göra på eftermiddagen den 3 oktober nästa år. Den här illusionen av kvalitetskontroll verkar vara byråkraternas favoritdrog. Cheferna fullkomligt vadar omkring i låtsasinformation om sina arbetstagare. Och blir de osäkra på vad de ska göra med allt kan de ju ringa några avlagda tjänstemän från DDR och få lite råd och tips. Dessutom bedömer alla dessa chefer alltid sig själva. Inte det konstigt? Är det inte några andra som ska avgöra om arbetet blev bra eller inte? Nej, som en enfaldig upprepar de att de är nöjda med sitt beslut. Jag är nöjd med beslutet. Vi lyckades bra efter förutsättningarna, säger Postnords chef. Bra efter förutsättningarna? Nej, ni lyckades inte bra. Breven kommer inte fram. Paketen ligger knöliga i snödrivorna. Min pappa beställde tågbiljetter till Tyskland. De kom efter att han hade åkt dit. Sluta vara så nöjda med era beslut och se till att breven kommer fram istället. Jag har inte kunnat låta bli att märka att det också är många fler möten nu för tiden och misstänker att det hänger ihop med den här barocka fasen av byråkrati. Jag hörde någonstans att chefer ägnar 75-80% av tiden åt möten. Och en chef sa till mig en gång att möten är arbete. Visst, men vet ni vad? En del av oss måste faktiskt jobba sen också efter mötena. Och vet ni vad jag tror? Jag tror att man skulle kunna ta bort kanske en tredjedel av alla möten och det skulle inte märkas. Det finns några möten som jag skulle vilja att man började med att ta bort. Och det är de där man ska hitta på värdeord att samlas runt. Detta VM i klyschor som verkar pågå på varenda arbetsplats. Allvarligt talat, hur har det kunnat gå så långt att helt fungerande, arbetande, vuxna människor går med på att enas runt absoluta självklarheter? Inte ett förpliktigande ord som kvalitet eller öppenhet. Vilket totalt trams. Vilken nisse räcker upp handen och säger att han är emot kvalitet? Nej, just det. Som en skock får ska alla vara med och upprepa idiotin. Och så tar de fram postitlapparna ni ska skriva era värdeord på. Det är en varningsflagg man ska se upp med. Lägger någon fram postitlappar, då vet ni att det är rejält jönseri på gång. Nu ska de slösa bort er tid igen. Har någon någonsin haft användning för de här värdeorden? Allvarligt talat. Oj vad kvaliteten ökade här på jobbet sedan vi bestämde det som värdeord. Just det, säkert. Nej, det är snarare tvärtom. Kvalitet är vi inte klara med det nu. Det är inget annat än ett språkligt förräderi. Dessa övergrepp där man ägnar sig åt att tömma svenska språket på mening och upphöja klyschorna måste få ett slut. Man vill ringa språkpolisen och då menar jag inte bara någon som är bra på adverb
utan språkpolisernas insatsstyrka som ska komma med laserglasögon och vässade blyertspennor. Ibland känns det faktiskt som att jag har råkat hamna i ett alternativt surrealistiskt universum. En galen värld. Är det inte hög tid att skicka in en domare som blåser av matchen och stoppar den här barocka byråkratin nu? Ha en trevlig söndag, medborgare. Imorgon är det måndag och då är det dags för nya möten igen. Kåseri Lotta Eriksson. Det här är väl inget nytt, säger ni. Lärare, sjuksköterskor och poliser har vadat i pappersarbete länge. Det har ni helt rätt i. Men låt en enkel medborgare undra hur det här bara kan pågå. På ett stort public service-bolag vet jag till exempel att när man skulle upphandla nya datorer till en redaktion höll man på så länge att när man väl hade bestämt sig för vilka man skulle ha fanns inte de datorerna kvar på marknaden. Hallå! Alla möten, allt arbete, helt i skön. Ja, det är ju bara att börja om då. Är det någon som kan vakna och släppa in lite sunt förnuft? När blev sunt förnuft så himla omodernt? Jag vet en arbetsplats där man ska fylla i exakt vad man ska göra nästa år, timme för timme. 1700 timmar. Ett väldigt lugn sänker sig över byråkraterna när de får in de här listorna. Nu kan de sova gott. Grattis, funkar jättebra. Försök fylla i 1700 timmar för att se hur lätt det är. Hallå, jag är lite osäker på vad jag ska göra på eftermiddagen den 3 oktober nästa år. Den här illusionen av kvalitetskontroll verkar vara byråkraternas favoritdrog. Cheferna fullkomligt vadar omkring i låtsasinformation om sina arbetstagare. Och blir de osäkra på vad de ska göra med allt kan de ju ringa några avlagda tjänstemän från DDR och få lite råd och tips. Dessutom bedömer alla dessa chefer alltid sig själva. Inte det konstigt? Är det inte några andra som ska avgöra om arbetet blev bra eller inte? Nej, som en enfaldig upprepar de att de är nöjda med sitt beslut. Jag är nöjd med beslutet. Vi lyckades bra efter förutsättningarna, säger Postnords chef. Bra efter förutsättningarna? Nej, ni lyckades inte bra. Breven kommer inte fram. Paketen ligger knöliga i snödrivorna. Min pappa beställde tågbiljetter till Tyskland. De kom efter att han hade åkt dit. Sluta vara så nöjda med era beslut och se till att breven kommer fram istället. Jag har inte kunnat låta bli att märka att det också är många fler möten nu för tiden och misstänker att det hänger ihop med den här barocka fasen av byråkrati. Jag hörde någonstans att chefer ägnar 75-80% av tiden åt möten. Och en chef sa till mig en gång att möten är arbete. Visst, men vet ni vad? En del av oss måste faktiskt jobba sen också efter mötena. Och vet ni vad jag tror? Jag tror att man skulle kunna ta bort kanske en tredjedel av alla möten och det skulle inte märkas. Det finns några möten som jag skulle vilja att man började med att ta. Jag är osäker på vad jag ska göra på eftermiddagen den 3 oktober nästa år. Den här illusionen av kvalitetskontroll verkar vara byråkraternas favoritdrog. Cheferna fullkomligt vadar omkring i låtsasinformation om sina arbetstagare. Och blir de osäkra på vad de ska göra med allt kan de ju ringa några avlagda tjänstemän från DDR och få lite råd och tips. Dessutom bedömer alla dessa chefer alltid sig själva. Inte det konstigt? Är det inte några andra som ska avgöra om arbetet blev bra eller inte? Nej, som en enfaldig upprepar de att de är nöjda med sitt beslut. Jag är nöjd med beslutet. Vi lyckades bra efter förutsättningarna, säger Postnords chef. Bra efter förutsättningarna? Nej, ni lyckades inte bra. Breven kommer inte fram. Paketen ligger knöliga i snödrivorna. Min pappa beställde tågbiljetter till Tyskland. De kom efter att han hade åkt dit. Sluta vara så nöjda med era beslut och se till att breven kommer fram istället.
Jag har inte kunnat låta bli att märka att det också är många fler möten nu för tiden och misstänker att det hänger ihop med den här barocka fasen av byråkrati. Jag hörde någonstans att chefer ägnar 75-80% av tiden åt möten. Och en chef sa till mig en gång att möten är arbete. Visst, men vet ni vad? En del av oss måste faktiskt jobba sen också, efter mötena. Och vet ni vad jag tror? Jag tror att man skulle kunna ta bort kanske en tredjedel av alla möten och det skulle inte märkas. Det finns några möten som jag skulle vilja att man började med att ta bort. Och det är de där man ska hitta på värdeord att samlas runt. Detta VM i klyschor som verkar pågå på varenda arbetsplats. Allvarligt talat, hur har det kunnat gå så långt att helt fungerande, arbetande, vuxna människor går med på att enas runt absoluta självklarheter? Inte ett förpliktigande ord som kvalitet eller öppenhet. Vilket totalt trams. Vilken nisse räcker upp handen och säger att han är emot kvalitet? Nej, just det. Som en skock får ska alla vara med och upprepa idiotin. Och så tar de fram post-it-lapparna ni ska skriva era värdeord på. Det är en varningsflagg man ska se upp med. Lägger någon fram post-it-lappar, då vet ni att det är rejält jönseri på gång. Nu ska de slösa bort er tid igen. Har någon någonsin haft användning för de här värdeorden? Allvarligt talat. Oj vad kvaliteten ökade här på jobbet sedan vi bestämde det som värdeord. Just det, säkert. Nej.